heter Isak Joakim och representerar Chelsea FC i England. Jag är med i projektet Ge tillbaka och därmed stöttar jag en aktion som kommer hållas i min hemort Hjällbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i detta viktiga arbete för att stötta ungdomar i Sverige. Jag kan och vill vara med. Frågan är, tänker du vara med? Ja.